och varmt välkommen till ett nytt avsnitt av Tyckpressen. Tyckpressen är Dagens Etcetras ledarpodd där jag, Max W. Karlsson, tillsammans med inbjudna gäster pratar om vad som är bra och dåligt, rätt och riktigt, men framförallt kanske vad som är bra politik och dålig politik. Det här är ett lite speciellt avsnitt eftersom det är det första avsnittet som vi gör inför en live publik. Grymt. Jättebra. Mina tidigare utannonserade hemliga gäster, not so hemliga anymore. Ja, det är svårt. Jag skakar på bordet så mycket så Veronica spiller sitt vin där. Sånt är livet. Det är inte livet om man inte spiller vin. Med mig här på scenen idag så har jag från ledarsidan och från ETC, men också bokaktuell författare Veronica Palm. Varmt välkommen till Tyckpressen igen. Jag har med mig skribent och debattör Myra Åbäck Örman. Varmt välkommen tillbaka till Tyckpressen. Och jag har för första gången med Jakob Gometz som är, jag i förberedelsen så kallar jag honom expert på massor av olika saker. Jag tycker det stämmer, du kanske inte håller med lika mycket om det, men varmt välkommen till Tyckpressen, Jakob. Tack så mycket. Ni var så himla snälla med applåderna, jag gillade det här jättemycket. Okej, okay, så här. Jag gillar Kungliga biblioteket väldigt mycket. Inför det här samtalet så satt jag flera våningar under marken i Humlegården i Stockholm och sökte på en specifik term i deras tidningsdatabas sök. Den termen var, jag vill avskaffa mig själv. Och man fick faktiskt några resultat på det här. Jag ska berätta varför jag sökte på just den här termen, men jag fick några träffar på det här i dagspresssöken då. Ordagrant, jag vill avskaffa mig själv. Den första, det var en ambassadör och marinkapten som ville avskaffa sig själv som tidig diskrimineringsombudsman på 80-talet faktiskt. Det andra resultatet, det var en konstnär som gjorde postporr och alternativ erotik i början av 2000-talet. Som också ville avskaffa sig själv när den alternativa porren skulle bli mainstream, som den aldrig blev. Och den sista, det var att jag hittade då mer information om ingen mindre än Moderaternas 08 kingpin Irene Svenonius. Det är nämligen så här, 2019 för 100 miljarder år sedan, året när Jair Bolsonaro först blev vald, när Bojo tog över efter Theresa May, när svenska svetsaren Stefan Löfven blev omvald och pusslade ihop januariavtalet, när Österrike legaliserade samkönade äktenskap och när Brunei gjorde motsatsen och återinförde stening i straffskalan, när Jan, inte Björklund utan Stormen, rev runt i Sverige. När Juan Guaidó utropar sig till Venezuelas rättmätiga president. Hur gick det med det? Och när Julian Assange grips inne på Ecuadors ambassad. När folk grät över att Notre Dame brann. När Per Bolund efterträdde Gustav Fridolin. När Trump besökte Nordkorea som första amerikansk president någonsin. När Greta började sitt skolkande och skolstrejken. När Kristersson, Sabuni och Ebba Busch utreds för mutbrott efter att ha åkt på Mikael Bindefelds bröllop i Tel Aviv. Och den 31 december när WHO informeras officiellt om det nya coronaviruset covid-19. Wow. Det här året, som känns som att det var för flera hundra miljarder år sedan, skrev i alla fall Irene Svenonius, högst ansvarig för vården i Region Stockholm, en jättedålig bok. Och det är den som jag har bland annat vill prata om med mina kära panelgäster här. Min första fråga däremot är en helt annan. Hur var ert 2019? Myra, hur var ditt 2019? Nu när du beskriver det så inser jag ju att det var ett jättepissigt år. Jag kommer ihåg att jag årsskiftet 2019-2020 la upp en bild på Instagram som var liksom någon serietidning med någon som sprang ett lopp jättedåligt och så var det så här, kom igen 2020, ribban är så jävla låg, det kan inte bli sämre. Och det har inte åldrats så väl, kan man säga. Men det, så jag tror med anledning av det att mitt 2019 fanns så där. Jakob, hur var ditt 2019? Jag skulle säga att det började starkt och så blev det bara sämre och sämre och sämre och sämre. Och sämre? Ja.
Veronica, hur var det 2019? Men jag hade nog liksom repat mig från att ha varit heltidspolitiker i nästan hela mitt vuxna liv. Och jag beklagar. Ja, nej, men det tog ett par år att liksom bara landa, förstå att det här är. Och nu när jag tänker efter så tror jag att, jo, men så var det att 2019 på våren så skrev jag en bok som heter Systerskap och som kom ut då, som jag fortfarande får ganska mycket så här förfrågningar kring, att komma och prata om systerskap som idé, systerskap som verktyg. Och sorry to say, det har inte hänt så mycket på den fronten, och det krävs jäkligt mycket för att fortsätta bygga systerskap för att bryta, ja, patriarkatet. Och vi kan ta hela den föreläsningen en annan gång. Men för mig personligen så var det alltså sjukt läskigt. Alltså, jag hatade att skriva i skolan. Jag tror att jag skulle ha diagnostiserats som dyslektiker om jag gick i skolan idag. Jag har aldrig tyckt om att skriva. Men hade obviously någonting att säga. Så att det blev en bok och sen har det rullat på. Så för mig var fast 2019 rätt bra, måste jag säga. Men det, hatar att skriva men jobbar med att skriva nu? Är det någon underliggande självskadebeteende? Eller är det... Nej, men jag kanske har fått storhetsvansinne. Det kan just vara det. Eller, nej, men jag tror också att det är så. Jag tror att jag... Ja, men, nej, men jag har väl helt enkelt någonting att säga, och när man inte får stå på en scen och prata så får man hitta andra vägar. Verkligen, verkligen. Ja, men vad bra. Den 15 november 2019, drygt 2 månader innan pandemin tog lite mer fart i alla fall, så släppte då Irene Svenonius den 133 sidor långa boken eller pamfletten som heter Jag vill avskaffa mig själv. Den handlar om sjukvårdens största problem och pekar enligt en recension i DN på flera radikala lösningar. Jag kan komma på flera radikala lösningar när det har med Irene Svenonius som ansvarig för vården gör det här. Men först då, vad tror ni att hon föreslår för radikala lösningar i den här? Tänk fritt. Vad säger du, Veronica? Vad tror du att Irene Svenonius föreslår för superradikala lösningar för att förändra vården i Stockholm? Nej, men alltså, titeln skvallrar ju aningen om att hon har samma idé som Ebba Busch åker land och riker runt och basunerar ut. Alltså, att det kommer bli mycket bättre om inte deras partikamrater får styra i regionerna. Mm. Just det. Vad tror ni? Ni får tänka lite fritt. Vad tror ni om föreslår för radikala lösningar för vården? Alltså, när jag hör tid så tänker jag att här menar hon förmodligen inte. Men jag kan inte låta bli att tänka på liksom, i den marxistiska traditionen, idén om att kapitalismen avskaffas i ögonblicket arbetare negerar sig själva som arbetare i relation till kapitalet. Nu är inte hon nödvändigtvis kapitalist, men hur välfärdskorruptionen liksom gör den här gränsen grumlig. Och det är såklart inte i den bemärkelsen att avskaffa sig själv. Men det hade varit grymt om det var 133 sidor marxistisk analys av precis, men då blir ju också, precis, eftersom det är regionen hon styr över som ju är under folklig kontroll, så tog det ju betyda att vi är nära i Region Stockholm att införa socialism. Just eller? Just det. Ja. Det känns lite så där. I wish. Mira, vad tror du att hon, om du får tänka fritt, vad är det för radikala förslag som Svenonius har för vården? Nej, men jag tänker, jag vet inte om, jag kommer inte ihåg vad han heter nu, det finns en författare som har skrivit en massa böcker om att man ska effektivisera sitt liv på olika sätt, så här, 4 timmars kroppen och 4 timmars här. Och just det, habits som billionaires har och sånt, ja, där. Ja, precis. Men det handlar väldigt mycket om ofta att man ska outsourca allt man gör så att man till slut inte behöver jobba. Och jag tänker att hon kanske tänker att om hon kan outsourca sitt politiska arbete till någon sorts callcenter i Indien eller något sånt där. Så att hon slipper arbeta själv. Och tillräckligt många gigslavar i vården så löser det sig. Ja, ja. Men någonting sånt kan jag tänka mig. jag ska säga då det här också. Att ingenstans i boken så nämns Karolinska eller NKS en enda gång. Det är alltså så att den här är helt och hållet ignorerar det. Och det får man väl säga måste vara ett medvetet val. Hennes radikala förslag handlar bland annat om ett obligatoriskt sjukförsäkringssystem där alla ska skrivas in med sjukförsäkringar oavsett om man vill det eller inte. Och att sen då lagen om valfrihet ska appliceras på vården där alla ska kunna välja mellan konkurrerande vårdgivare,
både privata och offentliga. Och med det här, när hon lägger fram den här första modellen för hur det ska funka, då kritiserar hon i väldigt hårda ordalag regionalt förtroendevalda och, citat, tunga byråkrater. Det här måste vara någon form av avancerad projicering, i och med att innan Irene Svenonius blev politiker så var hon ju den högst betalda tjänstemannen inom Stockholms stad i 20 års tid. Hon tjänade ju under en 15-årsperiod mer än statsministern som statsdirektör för Stockholms stad och hade en månadslön på 132 000 kronor. Men det är bra att hon har kommit till insikt och vill kritisera de tunga byråkraterna i det här. Svenonius säger att arbetsglädjen är på väg att försvinna i vårdyrken. Varför tror ni att det är så? Vad tror ni att hon menar i syftet med arbetsglädjen försvinner i vården? Alltså jag är fortfarande lite kvar i hennes uppenbara självhat. Just det. Jag har en tagning om det som är att Svenonius kom ju från en knegiga familj. Om jag minns att hennes mamma och pappa var typ lokalvårdare och jobbade med liksom slitiga arbetarjobb. Och jag funderar lite grann på att det här utspelet är något uttryck för något internaliserat självhat. Det vill jag säga. Alltså det är väl inte omöjligt. Vad säger du, Jakob? Varför tror du att Svenonius då, eller vad tror du att hon menar är skälet till att arbetsglädjen försvinner i vårdyrken? Alltså det rimmar ju lite, det ekar ju av det här people don't want to work anymore, liksom den här grejen. Att man bara inte vill göra jobbet, eller att man vill ha för mycket, eller tror du? Ja, alltså otacksamma som liksom som gnäller på villkor och hela den svängen, liksom. Det ekar lite av det i alla fall, i mina öron. Det är inte jättelångt ifrån. Vad tror du, Veronica? Vad tror du att hon menar är skälet till varför folk blir deppigare i vården 2019? Ja, men först måste jag bara säga, som vän av ordning, vi har en obligatorisk sjukförsäkring i det här landet. Den organiseras av staten och sköts av Försäkringskassan. Vi har också en obligatorisk sjukvårdsförsäkring som sköts av regionerna, vilket gör att alla medborgare får vård efter behov enligt hälso- och sjukvårdslagen. Och just Stockholms region försökt att kringgå det med möjligheten att köpa privata vårdförsäkringar. Ja, då var det sagt. men när det är din fråga så är det klart att jag känner ju igen det där. Alltså när jag träffar människor som jobbar i välfärden generellt och kanske i vården i synnerhet efter corona, så är det, alltså man har en glädje och kärlek till jobbet, men har så usla jävla, så fruktansvärt usla. Man får svara, jag tycker att det är ingen fråga. Säg jävla villkor, säger ni det? Nu säger jävla villkor. Man har jävligt dåliga villkor. Kanske inte alla, men åtminstone de som finns, som Kommunalarbetarförbundet organiserar, har delade turer, man har inte rätt till arbetskläder, man har för få jobbakompisar framförallt, och man har ett fruktansvärt slitigt jobb och är den som är den yttersta gränsvakten för den generella välfärden, den som håller någon i handen när den får dödsångest, den som håller på pannan innan narkosen slår in, alltså den som verkligen är yttersta. Jag blir så upprörd. Jag håller med Irene Svenonius. Det är usla villkor i vården. Sitter och fixar det då. Och det här handlar ju absolut inte om villkor. Några grejer då. Irene menar att arbetsglädjen är på väg att försvinna i vårdyrken. Framförallt på grund av en byråkratisering och att administrationen ökar. Och det är ju i sig inte fel. Och så. Hon säger att det är ett ok för personalen att bära att innovation och ny teknik som AI införs för långsamt. Det är det stora oket som vårdpersonalen bär vintern 2019, enligt Irene. Vilken AI de vill införa i vården? Kommer vi till det? Det är flera grejer faktiskt. Men det handlar framförallt om att man ska slippa göra enskilda bedömningar utan använda historiska profiler av data för att se vilken kategori som patient som du hamnar i. Och det här är
ska man säga, inte för långt bort. Om man tänker sig, det här låter fruktansvärt för myndighetsutövningen och så. Det är ju alltså samma system som Arbetsförmedlingen har idag med långtidsarbetslösa. Arbetsförmedlingen idag använder en AI-modell för att klassificera om du är A, B eller C långtidsarbetslös. Men problemet med den är att den liksom inte funkar. För att den kan göra så att du hamnar i en C-kategori och då behöver typ åtgärder som att så här, sitta med typ själv, rita självporträtt och få hjälp att typ skriva ett CV bara för att du skriver en viss enskild grej. Alltså du kan ha jättemycket kompetens och sen så hamnar du ändå fel i de här AI-modellerna. Men så det är en liknande sån modell med statistiska modeller som ska införas där patientdata ska matchas mot historiska profiler. Ungefär. Vi kommer prata lite mer om den sen, för att det är nämligen den här AI:n som Irena tänkt ska styra hela vården. Men toppen. Men det är ett nytt problemet är tydligen att ny teknik införs för långsamt. Det är det stora problemet. Och DNs Fredrik Mellgren, inför att den här boken släpps då, frågar Irene Svenonius om den politiska styrningen är en del av de problem som finns i vården idag. Då säger Irene, som är politiker och som precis har skrivit en bok om hur vården ska utformas, att politiker inte ska vara med och ha åsikter om hur vården ska utformas. Men den föreslagna lösningen då, det är att låta professionen styra och besluta mer tillsammans med en ökad patientmakt. Den här patientmakten kallar hon the power of goodbye. Som helt enkelt är att du kan resa på dig och gå till en annan vårdgivare om det är så att du inte gillar den vården du har. Jag tror de menar att folk dog. Ja, exakt. och det är det som kanske är problemet då, att om du är en person som behöver vård och inte får den vården du behöver, då ska du alltså resa dig och ta dig till en annan vårdgivare trots att du kanske då har gått massor av tid och du inte har fått den vården du väldigt kritiskt behöver. Men det är the power of goodbye. Vi har ju alltså Vårdval Stockholm, som ju inte handlar om att välja vård utan handlar om att ni kan Vårdval Stockholm. Det är ju nu infört på palliativ vård också, så att det blir ju, vart går man liksom? Man kan välja vilken sjukhuskorridor man vill dö i. Jag vill dö hos KRY bara. Jag vill dö hos KRY. Bara för att de ska behöva hantera mig. Jag ska göra det så jävla jobbigt som möjligt. Ja, nätläkarna får köra den palliativa. Absolut. Men jag reagerar också på ironin i liksom att den här idén att mer NPM och mer liksom valfrihet då, att det skulle leda till mindre byråkrati. Jag har ju liksom, vi har haft 20-30 år av det här experimentet. Ja. Det har inte riktigt blivit mindre byråkrati, om man säger så. Det är väldigt roligt. Här också då, så menar Irene att nätläkarna, citat, måste vara en viktig pusselbit. Hur tror ni de menar? Hur ska nätläkarna vara en viktig pusselbit i vården, i framtida vården? Men plocka pengar, tänker jag. Absolut. Det är de ju redan inne på, så det. Jakob, vad tycker du om nätläkare? Max. Som sagt, du får svära i podden. Ja, nej men jag har haft turen och inte själv har haft särskilt mycket liksom kontakt med vården de senaste åren, vilket jag är jävligt glad för såklart, men alltså jag tycker det är så, jag vet inte vad jag ska säga, jag tycker att det är en skam liksom att vi har det här systemet. Jag tycker att det är ovärdigt ett så rikt land att vi bara skjutsar pengar ut till några få fickor liksom. Det är ju det de är, nätläkare. Men det gör det ju också väldigt svårt för en som vårdtagare att liksom fatta. Alltså när jag går in, jag bor i södra Stockholm, när jag så här ska beställa en tid på min vårdcentral, vilket jag också gör ganska sällan för jag är en frisk vuxen människa, men så knappar jag in och så kollar jag och då flashar det upp så här, eftersom jag bor i Stockholm, det finns ju, om jag minns rätt så är det så att från Södersjukhuset till handeln så finns det inga offentligt driftade vårdcentraler utan det är privata utförare. Så går jag in och så flashar det upp så här, Capio och Högdalen, välkommen hit. Och sen flashar det upp en till som säger, vill du besöka? Alltså utan att jag, och då är inte jag helt boomer liksom, inte helt boomer. Men utan att jag fattar så har jag gått in på Capio vårdcentral, Capios egen nätläkare när jag har sökt Högdalens vårdcentral på internet. Och blir en del av dem som slussar. Ja, ni fattar. Så det är ju ett listigt. Capio ska bygga
Norden, nej, men Europas största vårdcentral i det nya slakthusområdet i nya Söderstaden. De har köpt upp hela utrymmet av en fördonken i Globen och i ett liksom högvåningshus där så ska de göra Europas största vårdcentral. Vad tycker du om nätläkare nu då? Nej, men jag tänker att det är jättebra med nätläkare för att det blir mycket lättare att smyga in de här AI-grejerna. Ja, ja, ja. Man tänker lite visionärt här. Mm, mm. För de behöver egentligen bara klara Turing-testet. Så att du kan egentligen bara byta ut dem successivt mot olika typer av chattbottar. Så att jag kan se att det finns en vision här som ändå håller ihop. Men jag måste ändå bara säga att att man tycker att saker ska vara offentligt driftade betyder ju inte att man är mot utveckling. Alltså nätläkare som sådant. Så ingen här tror det att det är bara... Men det, för det, alltså det är klart att... Hatar du inte bara teknik? Nej, det är ju det som är grejen. Att jag skulle jättegärna lösa alla mina problem som är superenkla via liksom chatt eller whatever. För att slippa belasta vården, för att den som är multisjuk, den som är gammal, som behöver sitta på vårdcentralen och få kontakt med en läkare ska få det och ska få den tid hen behöver. Så att det är ju det är så jäkla deppigt att liksom nätläkarsystemet har bara... Nu är Västerbotten, vet jag, att de har ett superbra system där de jobbar med regionen, där regionen jobbar med att möta sådana som oss, liksom, utan att vi ska behöva knata ner till vårdcentralen och ta ledigt från jobbet. Men, ja. Hela systemet är det bygger ju för antingen på att stockholmare känner sig snoriga eller till och med har pollenallergi. Vi körde ju riktade annonser till de som hade pollenallergi under våren. Jag är norra Europas kanske mest pollenallergiska poddare. Men jag skulle aldrig i mitt liv söka Kry för liksom en pollenallergi eller något sånt. När man vet att det då betyder att det andra skulle få mindre. Uppenbarligen är det många som ändå gör det här. De tycker att det är lätt och enkelt och kanske lite glättigt också. Det är ju ett stort misslyckande som du säger att det inte finns lika bra nätbaserade, appbaserade tjänster för den regionala vården. Absolut. För i din Max journal så måste det ju finnas liksom så här, han är sjukt allergisk. Så du borde ju bara med 3 klick och ett bank-ID kunna få ett recept. Liksom. Jag håller med. Jag håller verkligen med. Ge mig alla tabletter som gör mig mindre snorig. Jag är så här, pollenallergisk från februari till typ oktober också. Ja. Så att det är en sån rolig människa. Det finns ett jättegammalt skämt där. Hur vet man att någon är pollenallergiker? De säger det hela tiden. Mm. Men det finns ju också... det finns ju också någonting i att vi som liksom... Vi blir ju mer och mer vana vid det här användandet och bekväma i det. Jag menar, vi kan ju söka oss till 1177 och få ganska mycket hjälp hemifrån eller så. Men det finns ju någonting i den här marknadsföringen av apparna och hur de ser ut och hur de liksom... Lite där kraften i nu, alltså att du kan få det omedelbart egentligen, oavsett vad det är. Jag menar, jag kan gå och köpa en macka runt hörnet, men ändå så finns det folk som betalar ett gig. Ja, men kombinerat med den här ganska rovdjursaktiga marknadsföringen som du pratar om, att man pumpar in väldigt mycket pengar i att just fånga upp folk som googlar på så här, jag är lite snuvig, vad ska jag göra? Så att absolut det är... Jag gillar ändå lite den skillnaden, för att det har blivit, nu när man söker så här, jag är förkyld eller någonting, då får man reklam för Kry. Om man sökte på det för några år sedan, då var det typ så här, du kommer dö, du har alla symptom för något jättehemskt, du har någon dold åkomma eller någonting. Men nu är det i alla fall Kry som säger, det är lugnt, chatta lite med mig. Mm. Lite trevligare. Det här skulle man kunna prata om hur länge som helst, men en sak... Alltså det man måste hitta ett sätt att komma åt, om man nu på riktigt ska prata om hur man ska organisera liksom vården i framtiden, så är det ju, nu, det här hittar jag på i stunden, så ta det inte för vetenskap, men typ tänker 3 grupper. Alltså friska människor som då och då behöver antibiotika eller allergitabletter. Multisjuka äldre som behöver en nära kontakt med vården, kanske behöver ha en läkare som de känner att de har förtroende för. Och sen finns det människor som är på väg in i det där, men som också som kanske har liksom, ja, men utbrända eller har en liksom problem, alltså, som har flera problem men som själva inte har liksom tagit tag i det. Och de människorna, alltså det som vi missar i om vi bara lägger upp liksom alltså att det är jag själv som bedömer min vård, är ju att den här som är borta från jobbet varje måndag
Kanske är det för att han super. Och det är också ett problem. Att han har ont i ryggen för att han super. Att han, alltså, och det måste ju, alltså att hitta den där, och det är ju för sig, ja, det finns ju företagshälsovården, men den är ju inte tvingande längre. Men det finns, alltså, det går inte att komma ifrån att vi har ett gemensamt ansvar för den gemensamma folkhälsan. Och det måste också regionen ta ansvar för. Jag håller med. Jag skulle också vilja fråga er, hur hanterar man otroligt söndercurlade människor? För att precis som Jakob, som du sa, så är det ju så att man vill ha lite the power of now och saker och sådär. Till exempel så finns det ju nu alltså 5 konkurrerande bolag i Stockholms innerstad som lovar att leverera vilka matvaror du vill inom 10 minuter, oavsett vart du bor i innerstan. Om det är så att man inte kan handla och inte kan vänta på 10 minuter på vilka varor som helst, då är man otroligt curlad. Då vill man ha allting väldigt lätt och vad ska man göra med den typen av människor? För det jag tänker här är, som då liksom vänsterperspektiv, så är det här en grupp som de kommer också rösta, de har politiska intressen, de har en kollektiv identitet och vill få allting lätt och snabbt. Och det är inte nödvändigtvis en politik som alltid överensstämmer med den linjen som jag kanske vill se eller så. Hur ska man hantera de här människorna? Hur ska man hantera den söndercurlade generationen? På lång sikt i alla fall så tror jag inte att lösningen är att möta deras behov. Upplevda behov. Omskolningsläger. Med terrorister. Nej, exakt. Exakt. Man förhandlar inte med kry-terrorister. Nej. Man förhandlar inte med kry. vad tycker du, Ulrika? Hur hanterar man då? Hur hanterar man dem som har den här önskan om att få allting precis nu? Nej, men det, alltså, jag tror inte det är, eller så här. Jag tänker, för i min värld så är välfärd inte bara liksom skola, barnomsorg, sjukvård, utan det är också, alltså jag vill till exempel se en arbetstidsförkortning, inte av några så här dela på jobben skäl utan av välfärdsskäl. Jag tror leva att, mer, göra mer själv. Ja, precis. Livet får plats. Det finns, alltså jag fattar Jakobs tanke om det här med att inte liksom möta, och jag kan också känna, alltså det är något som skaver i, och vill vi ha ett samhälle där vissa cyklar runt med rosa kuber på ryggen. Nej, det vill vi inte ha. Så, för att serva andra som har råd att pröjsa och inte kan vänta i 10 minuter. Men och jag tror inte heller att lösningen är att de är kommunanställda med rosa kuber på ryggen. Men kommunalt Fodora, sosselösningen av det. Nu tror jag vi närmar oss något. Men jag tänker ändå att det finns en, alltså, det är ju så som barnomsorgen, när den byggdes upp så var ju inte det, alltså då fanns ju ingen pedagogisk förskola, men det var ju att möta ett behov av människor som var jäkligt stressade, som inte fick ihop det, där farmor inte hade slutat jobba än, för att hon, alltså, man, kvinnor som jobbade deltid och slog knut på sig, och så hittar man liksom ett sätt att möta det behovet av service som tidigare var privat och som nu är offentlig. Jag menar inte att få hem mat på 10 minuter är samma sak som barnomsorg. Men det finns, alltså jag tror... Få hem barn på 10 minuter. Jag skulle jag köpa en tjänst när jag hade småbarn, så skulle det varit att leverera hem dem från förskolan. För fasiken vad jobbigt det är. Men det, alltså jag tror det finns en tanke i att liksom börja så här, vad är det här, alltså nysta i, vad är det där det finns en privat marknad som möter ett behov som det offentliga skulle kunna göra mer effektivt och bättre och rättvisare. Men det tror jag du är livskvalitet, vi bor i livskvalitet i det typ. Ja, och vad gör... Nej, men det tror jag du har såklart helt rätt. Alltså, det är enkla, kanske svåra svaret egentligen, snarare att vi ska inte möta deras liksom impulsbehov. Hade vi kanske snarare varit att bygga starka institutioner, välfärdsinstitutioner som faktiskt levererar den samhällsservice som medborgarna, som du pratade om innan, om multisjuka som möter en vårdapparat där de blir slussade mellan olika läkare och eller liksom avdelningar som inte kommunicerar med varandra, det finns liksom ingen helhet och så. Det är klart att det finns 1000 olika sätt som det går att göra vården mer tillgänglig och sådär. Men det är ju som liksom den här idén med skatteavdrag för hushållsnära tjänster som ju är som bara blir mer och mer. Ja, mer. Nu ska du göra taxiresor om... Alla sätt och vis. Det är helt omöjligt att budgetera. Det bara rinner pengar ur statsbudget. Alltså det finns alla problem med det. Plus att det inte är, alltså, rotavdrag i konjunktur. Alltså man städar inte beroende på hur konjunkturen ser ut. Så det finns liksom inget samhällsekonomiskt intresse i det. Men det är ett sätt att möta ett behov som vissa människor upplever att de har.
Det kanske vore bättre att möta det behovet på ett annat sätt. Alltså de här Fodora eller liksom appen där det är helt privat, så skulle jag betydligt mycket hellre säga att förskolorna anställde upp med 1,5. Nu är jag extremt konkret för jag är sosse. Han ställde upp med 1,5 kokerska i köket istället. Och så fick man på morgonen kryssa för om man ville ha med sig middag hem. Och så fick man pröjsa 15 spänn för en middags. Alltså för att kunna, om det nu är livspusslet som är problemet, så tror jag att den som har taskigt med pengar och försöker få livet att gå ihop när man hämtar på förskolan har större behov än den som klockan 3 på natten kommer på att man vill ha en Fodora-beställning. Jag skulle också vilja fråga er då, det är ju så att Irene i den här boken inte på något sätt då nämner Karolinska, som jag sa, inte med ett ord och inte NKS och absolut ingenting om då det egna politiska ansvaret och sådär. Och jag tycker ju det är kul, och när jag skickade det här mejlet till er om att ni ville vara med, då skickade jag ju en liten undertitel som heter om du springer fort och skrattar högt så ser ingen att du gråter. Och den undertiteln, den betyder alltså att saker kan ju vara så jävla jobbiga, men det är lite lättare att skratta åt det. Alltså, att det är så absurd, men det är lite lättare att skratta åt att Irene Svenorius har gjort en bok som heter Jag vill avskaffa mig själv, än att liksom bara gråta över att det är så jävla illa. Det är min grej på det. Jag skulle vilja fråga er en lite allmän fråga. Så här. Ska man skratta eller gråta? Och då menar jag inte bara vården, då menar jag liksom, politiken i sig kanske. Myra, ska man skratta eller gråta? Jag tycker att man ska skratta och så ska man vara förbannad. Mm. Ah, okay. Om jag måste välja. Du måste. Jakob, skratta eller gråta? Ja, alltså, jag håller ju så himla mycket med Myra där. Men kan man, det kanske är bara jag, men jag klarar av att göra båda nästan samtidigt. Men så länge, alltså det här med att gråta, så länge inte, det är ju väldigt lätt att bli upprörd, och så är det väldigt lätt att upptas av den känslan, och så är det väldigt lätt att bli liksom, paralyserad av det, vilket jag antar är vad du syftar på med att bli förbannad istället. Liksom. Men förbannad kan man ju sitta och vara liksom, på Twitter eller någonting också, utan att liksom, det... Näthat, det är lösningen. Näthat är alltid lösningen. Ja, absolut. Förlåt, jag sa det helt fel. Jag menar inte att det är nödvändigtvis dåligt heller. Jag har faktiskt skrivit en text om det här. Att man ska bli gladare genom att näthata och skratta åt högen på Twitter. Så jag står bakom den här idén till 100%. Jag är ju själv experimenterat lite med näthat. Jag har också blivit näthatad. Ni kommer säkert, lyssnare vet jag, har koll på det här, och livepubliken har säkert koll på det här också, att vi gjorde en granskning som heter Folkets bad, när vi bland annat gjorde kanonkulan från helikopterplatta i Täby. Jakob var bland annat en av de som var med och badade där. Det var toppen, och då blev det väldigt viralt på nätet och så. Och då var det flera som, dels så fick du jättemycket kommentarer att du var så här snygg och från Göteborg, att folk var så här, shit vad gött, typ. Vem är det där? Jobbar de på ett C? Typ. Men sen också typ några som var så här, hur vågar de desekrera den här privata helikopterplattan i Täby? Hur vågar de? How very dare you? Typ. Väldigt roligt. Du har ju blivit näthatad. Ja, hur känns det? Det var nytt för mig, så tack för det. Det lät inte så farligt när du sa det. Häng med och bada, sa han. Vad hände sen? Exakt, det var inte så himla farligt. Veronica, ska man skratta eller gråta? Nej, men jag håller med föregående talare, både Myra och Jakob. Alltså det är... Jag i grunden tror att man ska bli förbannad, men man orkar ju inte gå runt och vara arg igen, så man måste också få skratta lite, men man får inte bara, alltså den här, det finns ju något i liksom, alltså det finns ju Moderaterna i Stockholmsregion och sjukvården i Stockholmsregion, det finns ju outtömliga möjligheter för satir och humor, men det är... Amen, brother! Men det är ju också på riktigt. Alltså det är helt vanliga människor som inte får vård i tid. Det är helt vanliga skattebetalare som bara ser sina skattepengar fladdra iväg till New Public Managements Boston-företag, whatever. Liksom. Det är bara... Ja, man måste vara arg. Mest arg. Men så får man fnissa lite också. Mm.
Ja, jag tycker det låter bra. Jag skrattar. Jag tycker det är kul att skratta. Och jag skrattar gärna högt och mycket om de här grejerna. Så. Mest för att det är så absurt. Men jag tror också att det ibland kan vara en lite lättare ingång. Alltså om det är så att man ska prata om de här grejerna. Om du är fly förbannad och pratar med någon som du inte ens känner om det här. Någon som du inte träffar med det här. Då är det mycket svårare att liksom få med dem på tåget om du är liksom aslagt. De kommer säga, vad är det här för tomte liksom som är arg över någonting som jag inte riktigt har koll på. Men att skratta är liksom, det är lite lättare för att få någon att ta åtminstone ett steg närmare till det som du egentligen vill prata om. Det tycker jag liksom funkar. Och här tycker jag, alltså, Irene Svenonius gör ju faktiskt det här i sin bok, att jag skrattar ju så himla mycket om den, att jag vill läsa lite mer om det. Jag är inte bara liksom tokförlamad eller skitlack över de grejerna i boken. Och hon är ju liksom en symbol såklart. Så ja, det handlar lite om henne som person. Ja, det gör faktiskt det gör det. Men det handlar ju också om liksom, till exempel de som Dagens Industri kallar de osynliga, som är alla regionpolitiker. Alltså, Irene Svenonius är ju också någonting som så unikt som en känd regionpolitiker. Hur många andra kan man säga? Hur många andra liksom regionpolitiker? Filippa Reinfeldt var också det. Ja, men absolut. Alltså, okay. Ja, också bra. Så vi har två i Stockholm. Grymma. Och vilken dunderduo. Fjäder i hatten, va? Ja, verkligen. Verkligen. Man är lite stolt. Ja, oh, härliga dem. Gud. Jag bara kom på de grejerna som jag så här, inte ska säga om Filippa. Jag ska inte göra det. Visste ni att hon är hbtq-talesperson för Moderaterna nu? Mm. Faktiskt. Tillbaka i politiken. jag håller med. Det var grymt. Det var, ja. För att vända då är ju att säga liksom så här, om det är så att man är skitlack, om det är så att man vill skratta lite mer eller känna att man kan göra någonting lite mer kopplat till det här dystopiska över hur vården styrs, vad är det första som man borde göra om det är så att man känner sig att man är asdeppig och arg idag? Vad är det första man borde göra för att då ta ett steg och kanske inte bara vara det? Myra, vad säger du? Om man är låst och lack, vad ska man göra? Gud, rösta för det första. Ja. Alltså, det är ju väldigt aktuellt just nu. Men sen tänker jag också att det handlar jättemycket om att det här är bara en sån sak som att Kristdemokraterna på riktigt kan gå ut och också Moderaterna ska säga. Svenonius delar ju faktiskt grejer på Instagram bland annat. De skyller den dåliga vården specifikt i Region Stockholm på sossarna. Ja. Och proffsdemonstranter, det ska man never forget. När vårdpersonalen demonstrerade mot Irene Svenonius så kallade de proffsdemonstranter utanför landstingshuset. Det var ja. Asgrymt. Det var också, jag var där och det var småbarnsföräldrar och undersköterskor och barnmorskor. Trollfabriken från Sverige. De asen, hur vågar de? Nej, men jag tänker så bevisligen så finns det ju en enorm kunskapslucka liksom, vilka det är som styr vården. Och att det är, jag kommer inte ihåg hur många av landets regioner, det är typ 18 av 20 eller något sånt där, styrs ju av blåa. Och jag tror inte folk riktigt förstår det där, så en sak man kan göra det är ju bara att prata med folk om det och informera om det. Okay. Det är ju också, de läggs ju så dimmigt och har i övrigt. Alltså det som jag kan verkligen inte via Karolinska få ut och in, men en av de sakerna... Kan nog ingen, alltså helt enkelt, det kan inte en enda människa, ingen som får bli det. Nej, men de här Boston Consulting Group som vi skötte in, alltså det var de man flög in från Amerika för att liksom jobba ut hur innehållet skulle se ut. Jag kände såhär, det är insikt över hur du sa med Boston Consulting Group, då kände jag såhär, Det var därför jag nämnde dem specifikt, Boston Consulting Group. Ja, man flög in dem. Ja, man flög in dem. De liksom utformade idén för hur sjukhuset ska bygga. För ibland undrar man så här, hur kan det vara så att det är så jäkla dyrt? Alltså varför är det liksom, varför är alla rum tipptopp, alltså det kan inte behövas. Jo, det behövs om syftet med det här stora världens dyraste sjukhus är att kunna sälja, alltså varje rum ska kunna säljas till eller visas ut till en privat vårdgivare, och då måste den innehålla exakt allt, så därför är det så fruktansvärt så dyrt. Och då kallar man det här, Boston Consulting Group döper det i Sverige till värdebaserad vård. Då tänker många så här, det vill jag, vill ha värdebaserad vård, eller hur? Det låter ju superbra. Det handlar ju inte om värde alltså för människor, utan det handlar ju om värde i ekonomiska termer, alltså resultaträkning. Vilket värde finns det för den enskilda utövaren, alltså ibland regional men oftast privat. Problemet är att det låter fortfarande för coolt, det låter som cash money vård. Jag vill ha
värdebaserad vård. Alltså kommer jag till vården så vill jag ha värde i min vård. Och jag vet att det ska vara det man ska vara baserad på. Det är ju inte det som Region Stockholms värdebaserade vård handlar om. Utan det handlar om hur ska du kunna få bästa resultat i bokslutet för varje enskild utförare som då ska kunna leasa varje enskilt rum på världens dyraste sjukhus. Förlåt, lång story, men det är ju, alltså för att komma tillbaka lite till som Myra säger, det är ju så här, det är dimridåer hela tiden som gör att liksom, om man inte vet riktigt vad det handlar om, den där blå lappen, vad ska jag använda den till? Jag brukar säga rösta på sossarna, det duger gott, eller så, men, eller, ja, men ni fattar, det är inte så att det är verkligen en liten, alltså, Då är ju alltså, dimridåer av typen värdebaserad vård eller vårdval, det låter väl också bra. Alltså, jag missnöjd med min läkare, ska gå till någon annan. Det är inte det handlar om. Jag gillar inte det ordet. Jag vet att vissa säger det. Så här, ja, men det låter väl fint med liksom, valen eller vårdvalen. Så här, jag tycker inte det. Välj åt mig. Alltså, jag vet inte om det är unikt. Jag är också inne på kosmoslinjen att jag måste stoppa valfriheten. Absolut. Fast det är alltså, inte när du bor i... Om du har behov av att ha en kontakt med en enskild läkare, då ska du ha rätt till den kontakten, du ska ha tid, inte de här 20 minuters slottarna som man fakturerar, eller 10 minuters beroende på vad jag skriver in med som. Men jag har inte det behovet. Är det så att jag bara, shit, jag behöver preventivmedel, helvete, igen har jag missat den tiden. Då googlar jag, vad är det närmaste liksom, och så går jag in. Och då ska ju det vara, då ska ju inte den läkaren ska ju inte få 20 minuters slottid, samma som den får för en pensionär som är multisjuk. Så det borde ju finnas ett enklare liksom, man kanske inte ska ha preventivmedel. Förlåt, jag blir personlig här. Men alltså, jag tänker att den typen av vård borde kunna lösas på något annat sätt. Som är inte kanske är vårdval, utan som bara är så här, är lös problemen. Ja. Inte det också att bejaka den här 10 minuters matleveransintressen? För att, men jag kan inte vara den enda i världen som glömmer bort det här med jämna mellanrum. Nej. Absolut inte. Men jag tänker att man löser det underliggande problemet i sådana fall. Ja. Precis som med Uber och Foodora och sådär. Sant, ja. Ja, okej, vårdval är inte super. Jag fattar att det klingar, eftersom vi också i Stockholm har en sån enormt speciell situation när det gäller skolval, så blir ju liksom, alltså då läggs det ju på, och den är ju verkligen, där finns ju ett fruktansvärt stort problem, alltså med skolpengen och hela valfrihetssystemet när det gäller skolan. Gud, när du sa det så fick jag så bild i huvudet, hur hade det sett ut om din Svenonius var ansvarig för skolan istället? Jag var så sjukt. Jakob, du skulle säga någonting. Sorry. Ja, men jag bara tänkte på det Veronica sa om dimridåerna och sådär, och jag tycker bara det är intressant hur det är ju verkligen en del av en liksom större teknik eller strategi eller vad man vill säga om att liksom bara avstå ansvarsutkrävande på alla möjliga plan. Liksom. Det gäller inte bara vårdpolitik, men det är ju ganska... Det är ju jävla effektivt. Ja, det är bokstavligen den här boken. Det är bokstavligen det. Ett sätt att undvika liksom politiskt ansvar. Ja, men nyspråk, och så har man en massa olika aktörer som man inte riktigt kan få en överblick hur de hänger ihop, och så bara samspelar hela den här soppan till att den här valfriheten är ju helt oinformerad. Man kan skylla på, de är jättebra på i Region Stockholm, att man tar in konsulter och sen när saker går åt helvete så skyller man på konsulterna. Absolut. Nästa steg har AI du kan skylla på istället för att skylla på det. Alltså det är väldigt smart. Ja, och om man bara får dra det ytterligare, förlåt Max, men... Herregud, alltså, prata på. Bostadspolitiken är ju enormt besmittad. Don't get me started. Den här liksom, det är inte, ingen politiker har något ansvar, utan det är bara, nej men det är markexploaterings, det är bara Skanska, eller bara, alltså det är ju... Det går mycket väl att utkräva politiskt ansvar för sådana saker som skola, vård, arbetsmarknad, bostadsmarknad, vägar, tunnelbanan till och med. Absolut. Kan man utkräva politiskt ansvar för om man vill. Men verkligen, och det här är ju, jag tror att ett första steg är att säga att det inte är naturlag att det måste vara dåligt. Alltså det är väldigt lätt att bli defaitistisk och säga så här, det måste vara så här, det måste se ut så här, det kommer att se ut så här länge. Alltså få har ju kunde titta ner i den politiska spåkulan för några år sedan och sen ha helt rätt om hur allting blev idag.
Så här, hur många kunde gissa att det skulle vara exakt jämnt mellan blocken eller att det skulle se ut på ett visst sätt eller en viss marknadsstyrning med ett visst område bara för några få år sedan? På samma sätt så går det ju inte att ta för givet att det som komma skall är förutbestämt på det sättet. Liksom. Man kan titta ner i spåkulan och se att den är lite grumlig. Liksom. Det är hoppfullt för mig eftersom det är så här, skapat av människor kan tas tillbaka av människor grejen. Liksom. Sen är mitt tips som jag ska säga när vi börjar runda av också, som jag vill höra vad ni tycker om också. Mitt tips är lite samma som när man ska vara på nätet överhuvudtaget. När det är så att man känner sig låst och lack över till exempel vården. Och det är gå med i ett gäng. Jag säger att det bästa man kan göra är att göra saker tillsammans med andra. Gör ett gäng. Om det inte finns gäng som du kan gå med i så kan du skapa ett själv där du kan ha kompisar som kan gå med i det här gänget. Det är väldigt härligt att ha bubblor och gäng och den typen av liksom, stärkande grejer. För att om det är så att du bara tror att du måste agera i det här systemet eller i liksom den här kedjan enbart som individ hela tiden, då kommer du för första känna att allting är för stort. Sen kommer du känna dig vilse precis hela tiden. Du kommer liksom känna som att du står mitt på golvet och bara snurrar runt och säger vad fan ska jag göra? Jag vill göra någonting med klimatet och vården och skolan och bla bla bla. Och det känns omöjligt att ta tag i någon av de grejerna. Men när du gör någonting med andra, nästan oberoende av vad det är, så får du någon form av riktning. Jag tycker att det liksom är svinskönt. Och sen så är det kul att säga att man är med i olika gäng också. Men så vad tycker ni om mitt tips om man känner sig låst och lack att man ska gå med i ett gäng? Tycker ni det låter rimligt? Absolut. Jag tycker till och med att man skulle kunna gå med i ett politiskt parti faktiskt. Och det är inte så att man då behöver känna att jag håller med om exakt varenda detalj i det här partiprogrammet. För det gör ingen. Men det gör ju också att man blir en del av något större. Jo, alltså Mikael Damberg är jag säker på att hålla med om allting i sociala program. Jag kan leta upp en del, jag lovar det. Annars känns han som den som skulle kunna hålla med om precis alltså, för det är ju också, nu, oavsett om man väljer att gå med i ett polisparti eller i en liksom större gäng. Förening eller bara endast i ett gäng, inte bara, absolut inte bara, så är ju, det har ju ytterligare en faktor och det är att man kan liksom klappa sig på axeln lite och känna att nu gör jag det här. Det är bara jättemycket som behöver göras i världen. Det är bara talibanerna tar över i Afghanistan och allt därifrån. Liksom. Men jag gör min grej. Jag ser till att liksom vara yrkesdemonstrant mot Svenonius. Ja, exakt. Så jävla grymt. Jag håller såklart med fullt ut. Jag tror att i den här atomiserade liksom, tillvaron som vi lever i senkapitalism eller vad man vill kalla det. När du bara glider med, när du känner att allting bara händer dig och du är inte med om något. Men jag tror att vi på något plan är oförmögna att handskas med det som individer faktiskt. Och jag tror att jag skulle gå så långt som att säga att på något, det blir lite flummigt, men att vi inte kör. Inte hela utan någon form av gemenskap heller. Och vill man inte gå med i ett politiskt parti men vill vara politiskt, finns det ju förbund och föreningar och lokala projekt och grejer man kan hoppa på också som inte behöver innebära vad det, om det känns belastat. Verkligen. Eller Discord-kanaler som du, Mira. Ja. Du har ju skapat ett gäng. Ja, precis. Det är mitt gäng. Nej, men jag skulle vilja knyta ihop också med det vi pratade om med hur man motverkar curlingsamhället, att jag tror att en stor del i curlingsamhället är ju bristen på någon form av solidaritet och liksom att man känner att man är en del av samhället med de fördelar och nackdelar det kommer med. Just det, du ser inte de här osynliga banden mellan dig och andra människor. Exakt, och jag tror att en del i att motverka det är just att vi behöver organisera oss på massa olika sätt. För att det är en kulturförändring som har skett där vi är mer isolerade och mer själviska. Och jag tror att bilda gäng är ett jättebra sätt att börja känna sig solidarisk, även om det är i sin egen hyresrättsförening eller om det är i, jag vet inte, bostadsrättsföreningen. Herregud, det finns aldrig folk som gör den skiten heller. Men hitta någonting där du känner att du kan göra en konkret skillnad för människor runt dig.
så kanske vi kan liksom långsamt bygga en bättre kultur inifrån. Det finns en jätterolig så här, meme om där det är ett staket och så är det liksom en, det är en jättesolig värld på ena sidan och så är det så här, uttorkat landskap på andra sidan. Så här. Och så på den här soliga sidan så står det så här, den otroligt sköna framtiden av den sanna och fulla socialismen så här, står på ena sidan. Och sen så står det i staketet så står det bara så här, att det är jobbigt att prata med folk. Att det är det som är liksom hindret. Att det är det som hindrar folk då från att göra det. Att man, liksom, man tycker att det är lite jobbigt att prata med människor om det. Så att det kanske är det som står i vägen också. Men jag tror det är superklart. Alltså jag blir, både Myra och Jakob sätter ju liksom fingret på någonting ännu större. Nu är det en vecka kvar till valet. Det kan, alltså vi kan ha ett neofascistiskt parti som marscherar in regeringskansliet. Det är lite deppigt, minst sagt. Så det finns ju en del liksom så här, väldigt stora frågor att hantera. Men jag tycker verkligen ni sätter fingret på att det också handlar om mig som individ. Om min identitet. Vem är jag om jag inte är en del i ett socialt sammanhang? Om jag inte möter andra människor? Om jag inte, ja, men som jag skulle säga, deltar i kampen? Men det kan också handla om om jag inte är revisor i bostadsrättsföreningen. Alltså, och allt däremellan. Och det vill bara passa på det. Att, för att vara en del av gemensamt. Nu tappar jag tråden. Det är helt okej. Nej, jag tror att du skulle säga alienation. Men också bara, hur behandlar man andra när man inte ser sig som en del av någonting? Ja. Vad har man för intressen att behandla någon annan bra om det är så att man inte ser att man har ett band med den människan? Mm. Man ser ju inget marknadsincitament i det direkt. Liksom. Nej. Bra. Otroligt fint. Ja. Ja, jag brukar alltid avsluta tyckpressen med att våra gäster får ge ett tips om precis vad som helst. Nu har ni ju liksom det unika i att kunna ge ett tips till både live-publiken här men också de som lyssnar. Jag vill börja med mitt tips och det är tipset egentligen till Irene Svenonius faktiskt med den här boken. Det finns faktiskt en lätt lösning när hon pratar eget ansvar och sånt där. Och det är ju att avgå. så jag tycker att det är en lätthanterlig lösning för det. Agos Svenonius, det var mitt medskick för det här avsnittet. Myra, vad vill du säga till tyckpressens lyssnare och live-publiken här i Kulturhuset? Jag förstår inte, det här är tredje gången jag är med tror jag. Jag glömmer alltid bort att jag ska... nej, men jag vill nog faktiskt tipsa om att det är väldigt roligt just nu. Om man vill ha någon att retas med, framförallt på Twitter, det vill man. Så tycker jag absolut att man ska gå in och retas med Hanif Bali. För att han har konfronterats med det faktum att en massa av hans följare är bottar. Och han har varit i fullständigt upplösningstillstånd över det här på ett sätt som jag aldrig har sett förut. Gubben. Det är väldigt underhållande. Så att gå gärna in och påtala det för honom. Det skulle vara mitt tips. Jättebra medskick. Jakob, vad vill du säga till tyckpressens lyssnare och till live-publiken här? Ja, i första hand så har jag ett önskemål snarare än ett tips. Och bra. Det är att jag skulle vilja höra en podd med dig, Max, där du förklarar memes. Meme-podd. Det var ett spännande grepp, tycker jag. Absolut. Men, nu är inte min redaktör här i rummet, men jag tar med det här. Men utöver det så... Apropå det vi precis pratade om, oavsett vad jag hade för tanke för en stund sedan. Den kommer väl senare ikväll. Men, exakt. Känner man sig så där passiv och liksom deprimerad av sakernas tillstånd så tycker jag att sök dig till något lokalt spännande projekt som sker nära dig och hugga i. Jag tycker det är jättebra. Det är ju Adorno så att man känner sig som en luftmänniska om man inte har något sammanhang. Det här att man bara flyter med. Och det är ju jättejobbigt. Det vill man inte göra. Då är man som ett spöke. Veronica, vad vill du säga till tyckpressens lyssnare och till våran kära live-publik här? Nej, men jag tror, alltså, jag vill nog hänga på det som Jakob säger. Det är ju, och egentligen kan det ju vara vad som helst. Det behöver inte vara en del i kampen. Det kan vara liksom gå med i PRO-kören. För då förutsätter att du då har uppnått PRO-ålder. Jag har många, men några år kvar. Men bara delta, alltså möt andra människor och gå och rösta. Jättebra. Om man ska gå och rösta, då
jag lägger på den grejen. Om man känner någon som är man 50 plus och bor ensam och ser till att den röstar, det är nämligen en av de grupperna som liksom i högst utsträckning inte röstar, alltså socialt isolerade män som är 50 plus. Så om man känner någon sån kollega eller vad som helst, ta med den och rösta, så är det, gör du liksom val, du gör en väldigt stor tjänst till valdeltagandet. Det är en väldigt sån stor grupp som inte röstar. Så där fort kan en timme gå. Jag vill verkligen tacka publiken som var på plats, och till alla lyssnare säger jag, vi är faktiskt tillbaka redan nästa vecka. Tack så mycket!